Power, Joakim Granberg. Värden för den här fantastiska kvällen ska få berätta lite grann om hans förväntningar och vad som har lett hit till det här spektaklet på Grand Hotel. Joakim? Ja, det här är ju en fantastisk final i år. Vi har ju steppat upp lite grann då från Café Opera som är ett jättefint ställe, men vi är så mycket folk och vi behöver större ytor helt enkelt, och idag är vi på Grand Hotel i Vinterträdgården. Och det är ju fantastiskt, vilken miljö, det är helt otroligt. Och vi har jättesnygga killar, snygga tjejer. Det här ska bli något extra i år. Ja, du har ju gjort det här nu, det är din nionde final. Ja, nionde final. Och du har ju verkligen, om man tänker på hur Miss Universe har varit här i Sverige, så har ju du verkligen jobbat upp det varje år. Ja, alltså Fröken Sverige försvann ju 2007 tror jag det var. Mm. De deltog inte i Miss Universum och då blev jag kontaktad av ägarna för Miss Universe då. Alla sa bara, ja, men det är bara Jocke som kan göra det här. Hur toppar du det här nästa år? Det är 10-årsjubileum för dig. Alltså det är 10-årsjubileum nästa år, och jag säger bara så här, alltså allvarligt talat, Globen, världsartister, TV-sänd, alltså ja, Eurovision, fast med Universe. Jag ser fram emot det. Där har du det. Kan du berätta lite om årets sponsorer och hur ni har tänkt till där? Ja, alltså sponsorer är ju så här att vi har ju inte den här tv-kanalerna med oss nu än. Så att vi får ju liksom nå ut till de företagen som förstår värdet i att vara med i Miss Universe. Så att de sponsorerna som har kontaktat mig, som jag har kontakt med, de är med i år, de hjälper till och de bidrar till att det går runt, att vi klarar av att göra en sån här final. Så sponsorerna är oerhört viktiga. Vad kan du säga om de tävlande i år? I år har vi tagit de som vi har träffat på castings eller de som vi har haft Skype-intervjuer med och så vidare. Så att vi har fått ihop jättebra tjejer. Tyvärr för lite killar. Förra året hade vi fler killar. Och jag vet inte varför grabbarna inte söker. Vad är det för fel på er killar? Hallå, vad är det för fel? Ni måste söka, våga sök. Jag vet att du har jättemycket att stå i, ja. Så jag ska låta dig gå. Lycka till ikväll. Tack så jättemycket. Jag tycker vi ska starta showen och börja presentera killarna. Först ut så har vi Albert Elshani, 20 år från Karlskoga. Essie Naser, 18 år från Stockholm. Johannes Ulmefors, 22 år från Göteborg. Pedram Tami, 25 år från Stockholm. Robin Kullman, 22 år från Lund. Amanda Wiberg, 19 år och kommer från Stockholm. Agneta Myrman, 22 år från Stockholm. Beatrice Båg, 23 år från Jönköping. Camilla Fogestedt från Halland och är 25 år gammal. Daniela Lundqvist är 18 år och kommer från Kalmar. Marianna Doksatsdaki, 23 år från Stockholm. Frida Fornander, 21 år gammal från Göteborg. Grit Rosenthal, 22 år från Skåne. Jacqueline Rydback, 24 år från Kronoberg. Julia Fransén och är från Göteborg, 26 år gammal. Kelly Susio är 21 år gammal och kommer från Helsingborg. Ina Ljungberg, 20 år från Östergötland. Malin Brattström är 25 år gammal och kommer från Stockholm. Kvällens sista kvinnliga deltagare. Hon heter Sofie West, är 25 år gammal och kommer från Gävleborg. Finalisterna av årets Mr. and Miss Universe Sweden 2017. Ge dem en stor applåd.
mycket. Said to me, you're one in a million, you're once in a lifetime, you made me discover one of the stars.
I've been looking for the special one, and I've been searching for someone to give my love. And when I thought that all the hope was gone, the smart day you were and I was gone. I always will remember how I felt that day, Bosson, en stor applåd. Legendarisk låt. All right, då var det dags. Vi ska dela ut lite goodiebags och även två stycken priser till vardera killar och tjejer som är Mr. och Miss Photogenic och Mr. och Miss Personality. Så Joakim Granberg, välkommen upp på scen och dela ut priserna. Tack så jättemycket, tack. Tack ska ni ha allihopa, det är underbart att ha en sån här positiv, glad publik som ni är allihopa. Ja, det är ju så här att Miss Personality och Mr. Personality, det är ju då den som har varit skönast, alltså godast, gulligast, trevligast eller roligast kanske, eller den personen som de andra tävlande tycker har varit, ja, en bra kille och en bra tjej helt enkelt. Då ska vi se då, Miss Personality är Daniela. De gillade dig, Daniela. Känns det bra? Ja, det är klart att det var bra. Ja, det var bra. En stor applåd för Daniela. Då har vi alltså den killen som ska bli Mr. Personality. Mr. Personality är Johannes! Stora applåd, ja, grattis Johannes! Då har vi då alltså Miss Photogenic Universe 2017 är Lina Ljungberg! Snygg i verkligheten och snygg på bild. Stora applåd för Lina. Grattis Lina. Och då har vi den killen som också blir fantastisk på bild. Ni blir bra allihop, men den som fotograferna tyckte blev bäst på bild är Robin Kullman. En stor applåd för Robin. Mm.
Tack så jättemycket. Och då har vi alltså våra finalister här. Och innan den stora grandfinalen, innan topp 8, så vill jag tacka oss allihopa här. Och ja, ni kan lämna scenen. Hej då. En stor applåd. Bra jobbat, Joakim. All right. Nu har juryn haft en liten tid att överlägga. Och vi ska ropa upp finalisterna, eller toppen av finalisterna rättare sagt. Vi har bestämt att genom att det är så få killar så tycker vi att alla förtjänar ett pris. Så först ska vi ha upp alla killar på scen. En stor applåd! Här har vi dem, de fem finalistkillarna. En stor applåd. Nu är spänningens stund inne. All right. Grand Hotel och Vinterträdgården. Är ni redo för den första tjejen som har tagit sig till topp 8? Första tjejen till topp 8 är... Lina Ljunggren! Agneta Myrman! Daniel Lundqvist! Julia Fransén. Frida von Ander. Camilla Fogstedt. Sjunde och näst sista för kvällen är... Jacqueline Ryback. Sista tjejen för ikväll är... Kelly Susio. Topp 8 tjejer och våra alla killar. Visst är de fantastiska, jag tycker de är helt otroliga. Jätteduktiga har ni varit ikväll. Ja, mina damer och herrar. Nu är alltså sanningens ögonblick snart inne. Och innan vi presenterar årets vinnare, innan vi lämnar över tiarer, kronor, titlar, så vill vi ha en sista avtackning av förra årets vinnare som kallas för Final Walk. Och det innebär att vi tackar av 2016s vinnare och tackar dem för ett fantastiskt arbete ikväll. Vi börjar alltså med Mr. Universe Model 2016, Alex De Rosso! Stora applåd, mina damer och herrar, Alex De Rosso! This shit, that ice cold, Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', violin, living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the firemen. I'm too hot, hot damn. Make a
dragon, wanna retire, man, I'm too high. Miss Universe Sweden 2016, Ida Omar! En stor applåd för Ida och ett fantastiskt jobb ikväll! I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul. Då börjar vi med att tala om killarnas titlar. Och då har vi då second runner-up som är då andra reserv. Och det är Albert Elshani. Second runner-up. Stor applåd för Albert. Fantastiskt jobb, Albert. Du har varit riktigt bra. Stor applåd! First runner up då, och då måste jag säga att vi har ju då... Jag säger first runner up är Robin Kullman! Mr. Fotogenik, first runner up, Robin Kullman. Det var ju väldigt tight mellan nästa kille som kommer få Mr. Best Body Sweden. Och ja, han har ju en riktigt bra body, om man säger så. Vi säger då Padram, Mr. Best Body Sweden. Sen har vi då den killen som ska ta över Alex jobb nästa års turné, nästa års event, som vi hoppas ska bli en bra representant för Mr. Universe Sweden i år, och det är Johannes Wimmerfors! Ja. Känns det bra, Johannes? Det känns hur bra som helst. Okej. Okay. Då har vi då tjejerna, och där har vi second runner up. Jacqueline Ryback. Jacqueline, förlåt. Jacqueline Ryback. First runner up och reserv för de topp tre titlarna. Daniela Lundqvist! Stor applåd för Daniela! Grattis, Daniela! Ja, då har vi bara de tre stora titlarna kvar.
Vi börjar med Miss Earth Sweden 2017 som kommer att få resa till Filippinerna sannolikt. Och då har vi förra årets vinnare här, Chloe Skarne. En stor applåd för Chloe! Chloe ska alltså lämna över Sash och Tiara till årets representant som ska tävla i Miss Earth, som är en stor tävling med mycket miljömedvetenhet. Det är alltså Camilla Fogelstedt! Stora applåd för Camilla! Ja, då har vi Miss International som är mycket fashioninriktad. Den går i Tokyo, Japan och det riktas in mycket på mode och catwalk och fashion. Och där vill man ha en modell. Och då har vi alltså valt till Miss International Sweden 2017 Lina Ljungberg! Ja, mina damer och herrar, vi har alltså bara en titel kvar att dela ut. Och det är ju då Miss Universe Sweden 2017. Vem ska representera Sverige i Miss Universum i år? Vad heter hon? Frida Forlander! Stora applåd för Frida! Miss Universe Sweden 2017! Wow, vilken kväll vi har haft här på
Jag är helt mållös. Grand Hotel. Grand Hotel är Vinterträdgården. Vinterträdgården. Byggd 1852. Nej, ingen aning. Det har varit så magiskt ikväll från början till slut. Och bara den här magnifika miljön och alla som har tävlat. Och jag vill faktiskt, jag ska inte börja med dig i år, utan jag är mest intresserad av fröken här. Frida, grattis. Tack så hemskt mycket. Det känns helt otroligt. Helt otroligt. Har du smält det här än? För att du har ju varit med, alltså, verkligen. Konferensier och liksom, nu står du här med kronan. Det har varit en så lång resa och allt som har hänt på vägen har verkligen hänt av en anledning. Ja. Jag började som Miss Teen och vann den tävlingen och har varit iväg på 15 världsfinaler. Så att det här är på tiden och det är verkligen någonting som jag har visualiserat så länge och nu händer det. Det är helt fantastiskt. Jag sa det förut att om det är någon som förtjänar att vinna så är det verkligen Frida. Nej, men vad snälla. Och jag hoppas att juryn gör rätt och väljer henne som vinnare. Så tack. Grattis juryn för att ni gjorde rätt och valde en riktigt värdig vinnare. Ja, alltså det var ju jättesvårt. Nej. Hallå, jag kollade och lite runt så där och sen var det Frida. Jag förstår. Nej, men hon är ju jätteduktig. Alltså, jag tänker så här, vem är proffsig? Vem har gjort det här? Hur många gånger har hon gått på en catwalk? Mm. Hur många gånger har hon stått i en intervju som hon gör nu så bra? Yeah. Fanns det någon som förtjänade titeln mer än Frida Fornander? Nej. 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 Hon har verkligen kämpat sig till det här och hon är fantastiskt vacker. Och när hon började tävla var hon ung. Nu är hon 21, så jag är ganska ung fortfarande. Ja, men du är ändå, du är inte 15 när du var Miss Teen Universe. Så att jag menar, du har ju vuxit i din roll. Och jag tror att hennes erfarenhet överträffar hennes ålder, skulle jag vilja påstå. Absolut. Ja. Hur känner du nu som har hittat både en värdig Miss Universe men också en värdig Mr. Universe? Alltså jag måste säga en sak vad det gäller Johannes här, killen till höger. Jag har ju, alltså det här är ju bara andra året vi kör Mr. Universe Sweden. Och förra året så hade vi ju ett gäng grabbar och det var ju Alexander De Rosso som tog titeln där. Men i år så kände jag så här att när jag träffade Johannes, positiv. Jag älskar energin du har. Alltså en sån positiv energi, utstrålning, jävlar anamma. Alltså killen, han går all in. Det är ingen jävla snack. Även om det är någon som förtjänar titeln så är det du, Johannes. Verkligen. Tack så mycket. Ja, grattis. Johannes, grattis till Mr. Universe 2017. Tack så jättemycket. Jag hörde att du hade mått dåligt här backstage men ändå kickat loss och tagit hem. Alltså, det började med att jag gick upp klockan 4 på natten när jag skulle åka till Stockholm. Och då hade jag jättehög feber. Så jag fick sova hela vägen hit. Sen har jag haft feber alltså, hela tiden. Så jag har bara tagit massa Alvedon och Ipren. Så och stått här var väldigt påfrestande, men jag kom inte hit i onödan. Så om jag även hade simmat, jag hade rest mig upp och kört en gång till. Alltså, all in, du all måste in. Säga det. All in och du tog hem det, grattis. Tack så jättemycket. Vad är planen nu? Nu är planen att åka till Dallas och komma så bra som möjligt. Alltså. Helst ta hem hela allt. Liksom. Jag skulle precis säga det. Tänker du ta hem det där också? Ja, jag tänker ta hem det, alltså. Det tänker jag göra. Ja. Jag kommer gå all in där också. Du ska bräcka det också. Oh ja. Härligt. It's a game. It's a game. Joakim. Ja. Nästa år. Ja. Årtionde. Alltså nästa år så har vi ju 10-årsjubileum, Aisha. Ja. Det här är ju mitt 9:e år som ansvarig för Miss Universe Sweden då. Och andra året för Mister. Men nästa år har vi 10-årsjubileum och då tänker jag göra som Johannes. Tänker jag gå all in. Men det har du gjort. Ja, jag har redan gjort det. Jag, men jag tänkte säga, jag ser större vision. Och tänk till i år, vi hade 6 jättebra artister. Ja. Alltså förstår du vad vi kan göra med det här? Jag sa så här, okej, vi har lilla Mello här ikväll. Liksom. Det är verkligen så. Men nästa år så kanske det är värsta artister med. Och vi bygger, vi kämpar. Vi har positiv inställning och bara ökar. Bara kör. Så att, alltså, the sky is the limit. Nästa år är det Johannes som står på scen. Nästa år är det Frida som står på scen. Igen. Fast, så är det ju. Vi var tillbaka. Det kommer bli väldigt roligt. Det kommer att bli fantastiskt. Grattis till er alla tre faktiskt. Till dig för ett fantastiskt arrangemang. Och till er två för era titlar. Och jag önskar er all lycka till. Och vi följer er via Miss Universe och Mr. Universe Sweden. Tack så jättemycket. Vi är jättestolta. Supergrattis. Det ska ni vara. Tack. Tack så jättemycket allihopa och det var som sagt Joakim Granberg som är arrangör utav den här magnifika kvällen och
kvällens vinnare, Frida Fornander, Miss Universe Sweden 2017 och Johannes, Mr. Universe Sweden 2017. Tack allihopa och god natt!